Vi har två händer. Vad ska vi använda dem till? Ska vi slita och släpa vid någon annans maskin? Ska vi alltid använda dem som borgarna vill? Nej, vi ska knyta näven mot våra förtryckare. En dag ska vi ta tillbaka våra maskiner. Vi ska slåss för vår framtid och vinna den. Slåss för socialismen i vårt ungdomsförbund. För ensam han är svag, tillsammans är vi starka. I arbetarklassens ungdomsförbund. Vi har två fötter. Vad ska vi använda dem till? Ska vi marschera i borgarnas arméer? Ska vi gå dit borgarna vill? Nej, vi ska gå under den röda fanan. Tillsammans med alla förtryckta mot socialismen. Vi ska slåss för vår framtid och vinna den. Slåss för socialismen i vårt ungdomsförbund. Var ensam han är svag, tillsammans är vi starka. I arbetarklassens ungdomsförbund. Vi har våra öron. Vems rösten ska vi höra på? Ska vi lyssna till arbetarförrädarna? Ska vi höra det borgarna vill? Nej, på det kommunistiska partiet ska vi lyssna. Bara så kan vi nå seger mot kapitalismen. Vi ska slåss för vår framtid och vinna den. Slåss för socialismen i vårt ungdomsförbund. För ensam han är svag. Tillsammans är vi starka i arbetarklassens ungdomsförbund. Vi har fötts med en röst. Vad ska vi använda den till? Ska vi sjunga med i kapitalismens lovsång? Ska vi sjunga det borgarna vill? Nej, vi ska sjunga kommunism.